ska göra gåtor. Jag har en gång, sen så viskade hon till mig. Jag vill inte prata med dig längre. Vem? Kim? Ja. Jaha. Och sen så viskade jag tillbaka till henne och frågade. Vad, alltså Kim, det är inte jag. Det är inte jag. Att det, sen så sa jag till henne att det var jag. Och sen så försökte jag få henne på att säga. Vad är felet? Varför är du sur på Stefan för? Hon bara, ingenting. No reply. Jag tror hon har hittat en ny kille. Det är nog därför. Då vill hon få att se att jag skulle vara en skitstövel. Vilket du inte är. Det är hon som är skit just nu. Ja, men man kan ändå inte sluta tänka på vad är fel. Jag är så nyfiken. Precis, det är lika nyfiken som den där som brukar ringa mig på kvällarna och säga att, ja du vet, hota mig och grejer. Du vet, på Skype. Ja, jag har... Ja, men det är typ killar som säger att de känner mig och de ska hota mig. Ja, jag är lika nyfiken som det, vem de är. Som att Kim och scrubba ner mig nu, så att jag är... Alltså, man kan inte sluta tänka på det. Och jag kommer inte komma framåt i livet så länge jag kommer över det där. Det är så jävla jobbigt. Mm. Ja, men alltså, man har varit kompis med någon i kanske 4 år. Och det ska sluta så löjligt, tycker jag. Mm. Kunde ju sluta med att någon dog, tycker jag. Det hade varit bättre, för då hade man kunnat glömt den och gått vidare. Du, Super Mario Transmog. Vad? En Volacon Super Mario Transmog. Låt mig gissa, han har den röda hatten man kan skaffa, han har Lumberjack, den röda tröjan och ja. den där jävla kästen som täcker benen och... Ja, och jag tycker det är konstigt. Jag hatar folk som är sådär, säger ingen anledning. Och sen Tyrannia. Likadan, skitkonstig person. Nej, hur slutar det då? Jag vet. Jag säger bara att de är bra. Jag säger bara bra grejer hela tiden. Och då tycker de att jag är dålig. Man knäppt. Sen säger hon att jag stöter på den ena. Jag vet inte, jag kanske gjorde det, jag vet inte. Det är väl vad de tolkar det som. Jag säger bara snälla grejer. Jag försöker vara en snäll person. Alltså, är man bara snäll, då slår det alltid tillbaka på en själv. Har du tänkt på det? Jag kan. Och det är det jag hatar med personer. De säger inte vad felet är. Ja. De säger en gåta, sen ska man försöka lösa den hela sitt liv, typ. Till exempel som hon säger att jag stöter på andra när jag försöker vara snäll. Du vet det där när man är kär och man ska vara snäll mot deras kompisar. Oh. Ja, men du vet. Ja, så är det kanske någon man hatar. Nej, det är inte så. Man är allt för snäll och då blir det bara att den man är kär i blir avundsjuk och så gör man slut. Det är sant. Det var väl lite det som hände, antar jag. Oh, yeah, jag har egentligen fått ut den här jävla fucking grejen i halsen. Det är bra det. Nu ska jag gå till Dark Moon. Nej, då får vi pulla mina hörner är små. Vad ska man göra? Vi ska döda Garrosh. Vi ska döda Garrosh. Ichmala dichma. Då ser man CC. Perfekt CC. Ja, du. Så här klärar man ads. På bästa möjliga sätt. Bästa möjliga sätt.
måste andas lite. Doing stack method. I can take engineer. Priest sucks. Ring Jonas. Tja på dig, Jonas. Kabra kropp. Holmen Golmen. Jag tror jag ska köra all ut. Jag ska ta en 300. Gör inte det, då kan du inte prata med mig. Som far, som son. Nej, jag skojar bara. Jag är inte din far. Men vem är min pappa då? Joakim von Anka kanske. Men han är ju bög. Det är så jävla rolig. Oh. Fan, jag andas så jävla djupt nu. Det måste vara så. Djupt, men det ser jag på sista posten. Och sen blir man, och nu har man ju blivit kickad. Men varför blev det? Åh, det är så jävla typiskt. Det kan kicka från den gruppen som var bra. Nej, man inte bra alls. Vi var på sista posten. Jag blir det jag ser. Jag startar om datorn. Det är jävla kul. Nej, det är inte kul. Du fattar. Men nu blir man hovetsad. Otur min vän, otur. Men det borde jag ha flypuff, hoppas vi. Kul när man får en annan dag. Nej, vi är kvar i gruppen. Vi är kvar i gruppen, gubbar. Otroligt. Det är kvar. Är gruppen kvar? Ja, jag är kvar i gruppen, men jag blev hårsad av honom. Nu är jag tillbaka till fucking dill. Det var inte kul. Ja, nu måste jag spendera så jävla mycket tid för att ta mig tillbaka till det jag var. Men då, kan du inte teleportera in dig igen då? Ja, men jag orkar inte ta pissi. Du gör ett piss i 10 minuter, nej. Snälla säg att quest complete. Nej, det är inte. Så jävla kul. Negrar. Ja, negrar. Det är kul. Nu har jag i alla fall ett quest att höra. Ja, vad tråkigt. Tycker synd om dig. Pulla, pulla, pulla mer. Pulla mer argerar. Igen? Nej. Alltså man blir fucking DC på sista bossen. Det är som att de tajmar. Datorn ska frysa. Sen när man startar om den. Sen när sen har de tagit sista bossen typ och sen så var det jävligt kul och sådär så jävligt. Nej, det är inte kul. Jag vet vad jag menar. Ja, jag vet 100% vad du menar. Jävla nega. Negra, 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 mera. Negra, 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 negra. Vi har, jag har Fåman. Neptun. Ah, tur för dig då. Japp, det är quest complete på något sätt. Ska vara sån här.
Lolla, man träffar dem den där. Hur fan lyckas man? Ja, nu när jag bara kommit tillbaka till fucking Kunlai. Men det är inte på mig som kan peka. Hur fan lyckas man dö? Fråga Hitler. Fråga Hitler, ja. Mm-hmm. Okej, okay. Jag orkar inte komma tillbaka till Hitler, så jag försöker. Jävlar va. Då måste min DPS bli dålig för jag är så seg nu. Nej då, det gör inget. Nej! Åh, oh, jag trodde det var... Han hade fått... Fan vad det laggar helt plötsligt. Åh, vad det laggar. Nej, så här dödar man garage. Bam. Fan droppa. Och jag fick inte staven. Jippi. En carried person fick staven. En carried person. Det här suger för fan.